Båda träffade med Neymar. Ja, du är själv. Två knockade. En kvar. Är de uppe på berget eller nere? Nere. Måste vara en till. Okay. Ensam här verkligen. Det ser faktiskt ut så. Nej, jag tyckte jag såg en till, men han kanske drog åt något annat håll. Börja bara med en lila shotgun och en armor. Ja, jag har inte fått. Jo, det är någon annan på mitt hus. Vem är det som klampar på mitt hus? Visa att han inte är välkommen. Han dog. Han var själv. Okej. Okay. Någon wannabe soloskåd. Så jag har varit så jäkla nära på att vinna det några gånger, men jag kommer inte hela vägen fram alltså. Jag tror jag testade en gång, jag kommer inte ihåg, jag kom typ 10 och det är ju sämst. Någon är vid mitt hus. En är vid dig Jumbo också. Va? Tyckte jag så en där. Ja, en uppe på taket på ditt sketto. Jag vet. Ja, han är knockad och han knockade mig samtidigt. Exakt samtidigt sköter vi varandra. Han är död. Jag hittar en bogeybomb. Kommer, Jumbo, på gatan. Okej. Okay. Bra. Han, jag gjorde så som någon den här killen på dig när du hade ett boende HP. Mm. Ja, ungefär, ja. Någon kastar en granat. Yes. Det är många som kastar granater upp på mitt tak. Ser du från var? Han är död. Det är folk inne i verkstaden. Yes. En i huset till höger och en i detta närmsta huset. Ska snipa. Han är vänster om där, Jos. Bakom stenen. Ja, så han precis. Jag kommer kasta granater på han. Men jag ser inte vart jag kastar dem. Han är knockad. Snyggt. En är till inne i mitt hus här typ. Eller uppe på huset. Han knockar på huset. Det är en till utanför här nere. Han är nice. Lär vara en till då. Vet inte vad, men det är någon som skjuter i alla fall. Jag har skjutit på. Bara ha ihjäl de rackarna som ligger. Det ligger en... En kommer bakom verkstaden från North, typ 60. Det ligger en sniper där. Inne i huset, rätt fram. Okej. Han är till höga delen tror han. Ja, det är han. Jag träffade han en gång. Jag går in och räcker han med min lilla pistol, ja. Ja, jag hänger med. Ja, gör det. Övervåningen är han på. Ja, då är det bara jag så här. Ajajaj! Nej, han kommer sikta på mig. Han kommer sikta på mig, Joss. Nej då. Vem är det som har boogiefest? Bro. Det var han som sköt. Bakom dig, Joss, tror jag. Ja, Jumbo. In i huset. Ja, oh, men wow. Alltså, varför går de bara för mig? Kommer fler. Bara en till. Snyggt, alltså, Jumbo. Applåder. Ja, men nu är jag uppe på 4 kills, bara så du vet. Mycket bra. Så nu är det du som får carriere. Du vet hur många kills jag brukar få. Nu är det jag som får ligga deprimerat under mitt skrivbord och gråta. Ja. Jävla mycket gott de hade det. Skett och... Och han är uppe här den hela. Och så hade han en blå pistol. Ja, det var ju den du ville ha, va? Jag ska bara gå in och räcka när vad du sa, Skit. Ja, just det. Ja, med min gröna pistol så kommer man hoppa på mitt huvud. Ligger armen här. Ammunition. Och jag ser en, två, tre, en är en buske med. De kommer southwest. Buske. Hur var det miss? Ja, du vet, jag ser ju inte vart de ens var. Okej, de är väldigt nära. Ja, relativt nära, ja. Rocket. Hade du granater? Ja. Värt att ta
kasta dem. Passa åt sidan på dig också. Busken kommer från sidan. Han är uppe vid bergskanten. Okej, de har mini, de har mini. Han knockar med mini. Den, det är en till. Två knockare. Busken är här uppe mot berget. Han ser busken. Han träffar busken nu. Busken är träffad. Han är ingen sjö. Han är HS-ad också. Och någon annan som skjuter från berget. Ja. Han kommer ramla ner. Båda. Båda träffade med Neyme. Ja, du är själv. Två knockade. En kvar. Kommer. Är de uppe på berget eller nere? Nere. Det måste vara en till. Okej. Ja, uppe på berget. HS-ad. Han död också. Han är uppe? Ja. Okej, okay, jag byggde upp. Ja, jag så här 9 kills. Jag är med. Jag bygger bara 2 här. Jag healar. Gör det. En är träffad med sniper och de kommer northeast med. Om inte de... Nej, de springer nog härifrån. Hej då, din bas Joss. Nej. Eller inte. Man får satsa på dem med minigun först alltså. Åh nej. Jumbo. En HS-ad. Alltså det är flera som skjuter på den här ju. Bakom. Ja. Jättestora tornet. Skjuter en raket i botten på den. Det kommer fler bakom från south eller northeast med. Yes. Det är 4 som tittar på det nu, Jas. 3 stycken, 2. De lämnar det igen. Alltså, jag taggar alla med sniper just nu. De är döda där nere. Yes. Men det kommer, det tror det var någon mer bakom dem faktiskt. Kan ha varit det, ja. Vi måste springa en bra jävla bit med. Ja, det är ännu fler nere vid Dusty med. Japp. Yep. Alltså, vi måste ju löpa nu. Ja, jag vet. Jag har ingen... Har du någon jump pad förresten? Nej. En är knockad där uppe. Vi löper på dem nu. För de andra vid Dusty springer. Han träffade mig med den rackaren snipern. En död. Alltså. Du bara kastar granater på folk. Han dog inte. Ja, han är knockad där. Va? Men han knockade han. Så det är någon kylen gick runt den där grabben när det sköt på en ja. Vi måste springa alltså. Yes. Någon tog ett gott någonstans. Han får ligga kvar. En är upp till höger. Northeast, uppe på berget. Han kommer hitåt. Förlåt, jag byggde in dig. Det är lugnt. Men som sagt, jag har behov av ett par liv. Ja, jag har massa. Har du själv eller? Ja, det har jag. Det är bara att tiden. Ja, vi skulle behöva komma in i ringen bara. Här precis bakom är en med. Han står där nere. Ja. Inte längre. Ja, men nere vid väggen. Han kommer från sidan om du och jag. I know. Jag med 2. En är knockad. Det är en long range shotgun. Ja. Nej. Jag är knockad. Härligt. Vi är innanför. Fan, jag har full panik alltså. Ja du, det är ju inte så att det är lugnt. Nej, inte det. Nej, de skjuter. Det är lugnt.
13 kills, är det helt sinnes i oss? Det är så jag jobbar. Jag tar med här nu bara så vet jag. Gör det. Åh jävlar vad nära han var. Ligger ju en legendary här med. Är de näga? Nej, de är långt bort och snipar bara. Han pickaxar sönder baserna. Åh, oh, någon annan. Och nere vid berget, 283 typ. Tagemonster. Vi skulle behöva springa igen alltså. Åh, oh, han är till höger. Han är till höger knockad. Och det ligger minis här. Ja, jag såg det. Massa. Och minigun för den delen. Så vände han precis. Ja, jag såg det. Så tråkigt. Det brukar alltid ända för mig. Vi springer nu medan de håller på där. Yes. Så vi kommer in i ringen, bara slipper tänka på den skiten med. 11 kvar är det. Ja. Bygga en liten bas här nu då. Absolut. Tycker det har gått väldigt sakta neråt. Alltså. Fortnite inte dött som flugor om vi säger så. Nej. Innan. Vet jag tycker, ja i och för sig kom vi ifrån det berget, men jag tycker inte om det berget därifrån vi kom nu. Det vi har byggt upp. De bygger. Nej, sådär. De har launchpad. Yes, de launchar sig mot. Tänk om du skulle träffa dem där. Jag träffade han 2 gånger i luften. Jag knockade en i luften. Nej, så fan ju. Han har inte mycket AP kvar. Det är folk bakom tomathuset med. Okej. Okay. Jag ser inte ifrån för trädet, vet du. Ja, men så flyttar han på sig. Ja, men! Åh, oh, den liksom åker över ryggraden och över... Så ja. Ärligt. Jalla, på folk. Jalla, jalla. De är inne i tomathuset nu, några. Jag ser det. Åh, oh, jag ser ju fönstret ju. Han flyttade sig precis. Ja, jag var jättenära han med. Nu gick han ner till andra våningen, tror jag. Eller första våningen. Japp, japp. Men som sagt, det är mer folk någonstans. De kan ha sprungit ut baksidan nu. Yes. Åh, så blir cyklerna. Precis bakom er. Är det folk där? Han dog, han dog. Han var ensam. Ja. De skjuter på någon. Rekylen är inte på din sida om man säger så. Nej. Dåligt hanterat. Det är en bakom muren där nere bakom tomathuset. Yes. Frågan är hur många de är där nere. Mm. De har börjat bygga i tomathuset. Ja, jag såg med det. Och sen bygger de bakom muren, bakom tomathuset och bakom tegelmuren. Ja, där ja. Nej! Det var den precis över. Ja, det är så tråkigt. Vi måste in mot den igen nu. Ja, frågan är om vi ska försöka ta högersidan eller hur vi ska göra. Det är absolut ingen dum idé. Vi kör på det. Du har ingen launchpad va? Nej. Inte jag heller. Kommer de bara sitta och kampa där inne eller? Mycket möjligt. Men, ja. En knockad. Oh. Okej, någon skjuter på mig, på övervåningen, vad det var. Men jag... Någon kommer runt hörnet nu. Ah, jag är låg. Ah, jag är nere. Shit. Det är du och tre till, tror jag. Det är två. En bakom, en bakom, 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 bakom. Jag hörde någon med. Nej!
Attan. 18 kills fick jag. Ja, jag fick 9. Riktigt bra spelat, Jumbo. Tyvärr kan jag inte säga detsamma, Skettu. Inte mitt eller att han skjuter på mig. Det var ett jättebra grej med då. 27 kills. Ja, det är riktigt, riktigt bra. Fan att vi inte tog de sista där. Ja, det var... Jag klantade mig lite slutet. Jag var lite för ivrig. Jag klantade mig också. Jag sprang ut liksom så han såg mig bakom muren. Så han taggade mig rätt rejält så var jag låg sen. Ja. Tyvärr.